vill appellera med era kläder och kostymerna. Hörrni, underbara I have a dream. Men ikväll kan jag verkligen säga I had a dream. Verkligen uppfylls på många sätt. Framför mig en underbar publik. Bakom mig omkring mig några världens mest berömda musiker. Sångare, kan man vara bättre. Helt fantastiskt. Men hur började då egentligen sagan för min del av ABBA? Jo, det var nämligen så här. Och det ser ni ju alla samma själva, att det här är ingen ABBA-kostym. Nej då, det här är någonting helt annat. Det går bra att skratta, det är alldeles utmärkt. Jag är så van att du skrattar, så helt okej, tack för det. Nå, det här, den tillhör nämligen Klas av Geijerland, alla som klamrar. När han